ville gå. Det var det vi pratade om. Alltså, vi måste bara köra som hårt från början. Och med den så gjorde vi allting rätt. Men efter det så känner jag att vi slappnar av. Och vi hittar aldrig tillbaka. Som du då är coach, känns det som att det blir en stor bolag. Matchen är avgjord efter första perioden. Du ser att koncentrationen funkar. Blir det onöjligt för dig? Man gör ju sina försök. Det måste man göra. Det är ju absolut mitt jobb. Och hela tiden försöka få dem, pusha dem sig själva i fokus och i fart och ansträngning. Men när man inte får liksom svar eller respons, då blir man ju lite uppgiven. Men när man jobbar med ungdomar så får man ju aldrig upp på dem. Man måste hela tiden fortsätta. Så att, så ta det som en lärdom. Vi gör allt rätt sex, första 6,5 minuter. Men sen är det ju hålla en standard, vara professionell och fortsätta på 100%, inte slappna av. Och det får vi ta lärdom av. Men när du står efter den första matchen som coach med ett ungt lag med många prövade kort, måste det ändå väl vara schysst att ha haft en match där många fick vara med utan att de behöver känna efteråt att åh jäklar, jag vill inte komma in nu, så går de att skriva. Ja, men jag tror så här också att de flesta som spelar det här, de förväntar sig oftast mer minuter och vill ha mer speltid. Och sen så blir det lite så att man gör inte en dålig andra halvlek. Då måste man också sätta press på dem. Jaha, men vill man spela med, då måste man också leverera konstant hela tiden. Man måste göra sitt yttersta. För att man missar skott, det kan man göra. Det är inte ofint. Men att man inte liksom tar i eller koncentrerar, det är en annan detalj. Det tycker jag har mycket mer med karaktär. Jag tycker vi visar jättefin karaktär på första sektorn här nu. Så visar vi lite nonchalant karaktär i andra. På tavlan syns det ju på något sätt att Klara, Teodora, poängmässigt. De var kanske bäst på planen också. Men jag som såg Klara Lundqvist som gick förra året vet att liksom, hon kan komma upp i två tredjedelar av cirka. Ja, jag tror att lite sen när vi mötte ett lag som Mark, då tror jag att vi gick lite mer mot sprätt. Vi gick lite mer brett, vi gick till lite fler spelare. Det var ganska poängkörden, det var ju många som kom upp där i 600 poäng. Och jag tror att när vi kommer till riktigt bra motstånd. Men de har inte Uppsala. Jo, ja, men jag tittade inte Uppsala förra. De spelade jämt mot Alvikt här i 2,5 perioder. Absolut ska vi inte underskatta Uppsala. Nej, det förstår jag också. Men det har inte vi råd med. Det har inte vi professionalismen ens liksom. Nej, men jag tänker att jag menar Uppsala på sig ändå var skillnad med Luleå. Ja, absolut. Jo då. Det kommer vi se nu. Vi har ju lite flyt att vi väntar ju nästan 3 månader innan vi får möta de lagen. Så att, vi behöver fokusera på att ha en karaktär som vi visar för 16,5 minuter. Och det måste vi spela mot Uppsala i 40 minuter. Ja, tack. Ja, tack.